det, Sofia. Det är ju Alla Helgons dag idag. En dag då vi har chansen att uttrycka kärlek till de som har stått oss nära och också de som finns i våra liv idag. Alldeles strax så ska du få de allra bästa tipsen på när det gäller DVD-filmer, riktiga kärleksfilmer som man kan titta på ikväll. Eller en riktig härlig kärleksroman som man vill sätta sig ner och gråta sig ner i den istället. Så stanna kvar med oss här.